Ja, det har jag. Ja. I mitt liv, i skolan, av folk jag trott är mina kompisar, av allmänheten, Sveriges politik. Så kommer det fram två killar och börjar prata med mig. Så kommer det fram att jag var jude, vilket ledde till att de båda två spottade på mig. Och då var det ingen i närheten som gjorde någonting eller sa någonting. Sa jude till mig på tunnelbanan och flyttade till en annan vagn. Eller när jag gick i sjuan och skulle hem från en fest och så var det några personer som började hejla på bussen. Och sen gick jag och skulle äta bara någonting med mina kompisar och jag hade min kippa på mig. Så kommer det en äldre dam fram och börjar trakassera mig för min kippa. Nej, det tycker jag verkligen inte. När jag och mina judiska vänner har utsatts för antisemitism av rektorer så har inte det tagits på allvar av någon. Man uppmärksammar den antisemitismen som fanns på 30-40-talet men inte det som faktiskt händer idag och hur antisemitismen har ändrat sig. Det är väldigt lite snack om vad det beror på. Det är väldigt lite snack om alltså, hur det tar sig uttryck. Jag går till synagogan varje fredag. Det är ju vakter utanför. Vi lägger en tredjedel av hela vår budget på säkerhet. Och jag tycker att det är lite bisarrt att vi ska behöva ansvara för vår egen säkerhet. Jag tror absolut att ett spel som Reality Check kan motverka antisemitism och rasism. Eftersom att människor som inte själva är utsatta eller människor som bara får ta del av ett annat förtryck verkligen får chansen att gå in i en annan persons verklighet och se hur den personen har det. Det ger personer inspiration att fortsätta försöka säga emot, säga ifrån. Bara helt enkelt säga till när de ser att någonting är fel, följa en moralisk kompass. Och jag tror att appar som Reality Check hjälper till med det, absolut. Ja, jag tror det. Och jag hoppas verkligen det också. Med tanke på att er huvudsakliga målgrupp är kanske ungdomar, folk i min ålder, unga människor. Den kommer ha en viktig roll. För att då så får man se konkret hur det ser ut och vad det finns för fördomar. Allt ansvar ligger inte på dig. Jag tycker att det största ansvaret ligger på folk som inte är utsatta. Människor måste börja inse att vi måste göra någonting tillsammans. Man kan använda sina röster även som inte utsatt. Och då tror jag till och med att fler kommer lyssna på en. För det är mycket mer ovanligt helt enkelt. Det är väldigt viktigt att stå på sig och våga säga ifrån. Men jag vet själv att det inte alltid är så lätt att säga ifrån. Och där är det väldigt viktigt att det finns en vuxen person i närheten som man kan prata med. Finns alltid hjälp att få. Hör av er till någon av hjälporganisationerna. Svenska kommittén mot antisemitism, judisk säkerhet. Tro aldrig att ni måste liksom bara ta det. För det måste ni verkligen inte göra.